Jaha, går det bra? Eller går det som vanligt? Går det som vanligt, har du ju fasen också. Nej, men det går rätt bra för tycker jag faktiskt. När jag går in och tittar lite på statistiken. Hur många det är av er som har gjort en commit och allt möjligt sånt här. Och det är många av er. Och det är många av er som har gjort många commits också. Dessutom så är det många av er som är igång då. Sen kan man bara fundera på hur långt ska man komma den här kursveckan. Blir ni stressade av varandra? Sånt har jag fått höra nämligen för om åren, nämligen att det är någon som är framme på uppgift 50-11 och medan jag är på den första och fattar ingenting och så blir man superstressad av det där. Ska man bry sig om de där andra då? Ja, det behöver man väl kanske inte göra. Jag la väl ut någon länk här till studieanvisningar. Inte klar står det där, men den är klar beträffande den första veckan definitivt, va? Och då ska vi se, nu ska jag gå till rätt ställe också. För det där var inte rätt ställe att läsa dem på tycker jag då. Utan vi går till kursboken istället. För där finns det studieanvisningarna också. Men de här är väl kanske lite mer up to date tror jag. Ska ta bort dem där från My Moodle. Men här finns det då under första kursveckan vad som är lämpligt att hinna med i alla fall. Vad man bör hinna med under den första kursveckan så här. Som tar ju slut här på söndag. Okej, introduktionsföreläsning, så har vi föreläsning 1 och sen nu har vi föreläsning 2 här. Hur ska man bete sig när det inte är någon schemalagd läraktivitet i form av en föreläsning? Ja, då kan man ju hänga i kursens Slack-kanal då, för där kan man ställa frågor och få svar på i princip dygnet runt, va? Ni har varit jätteflitiga som grupp. Fortsätt vara det och hjälp varandra. Om man lär sig en jäkla massa själv på att hjälpa andra också, så var inte rädda för att svara på frågor där ni har någon idé om svaret. Handledningen, ja, det var väl ungefär som vanligt den första kursveckan och kanske lite in på den andra, att det brukar vara lite frågor som har runt omkring att göra med Git. Eller GitHub och hantering av de där sakerna, och då kan man börja fundera på. Och en vanlig fråga som jag också brukar få där, eller vi handledare brukar få, hur mycket av det här måste jag verkligen kunna egentligen? Måste jag förstå allting som jag håller på med? Och svaret på den frågan är, nej, inte idag, inte imorgon, men i övermorgon måste ni fatta vad ni håller på med. Det viktigaste är att ni är igång och kan arbeta med det här, att ni får upp någon form av rutin så att ni kan trycka upp all er kod på GitHub i rätt repro. Det är det handlar om. Det är det som man behöver kunna just för stunden. Sen kommer ni att lära er mer om de här sakerna allt eftersom. Och är det som så att det är specifikt någonting som många av er hakar upp er på. Och jag inte hinner gå igenom någonting sånt på föreläsningarna. För de är ju spikade sen i somras exakt vad de här kommer att innehålla. Johan och jag kommer väl, jag vet inte riktigt när vi kommer att spela in en vlogg i eftermiddag någon gång. 3-snåret eller 4-snåret, så har ni någonting att se fram emot. Men där tar vi upp allting sånt där som vi kanske inte hinner ta upp under föreläsning eller hinner ta upp under handledning för en större grupp, utan då kan alla få ta del av olika informationer och det blir lite mer avspänd historia. För jag har fått frågor, kommer du prata om det här idag då? Det här med Git och GitHub och alla de här konstiga kommandona, vad är det för någonting som händer, vad är det för någonting som sker? Knappast troligt att jag hinner under den här föreläsningen. Men blir det tid över i slutet, vilket det aldrig blir, så kommer jag såklart att göra det. Va? Men då kanske det är som så att vi tycker det är en sån viktig sak så Johan och jag tar upp och diskuterar här när vi vloggar. Okej? För det man ska göra då är att ställa frågor såklart. Och för att ha frågor att ställa så brukar det vara i anslutning till de här guiderna. Och det är ju de här som merparten av er, eller väldigt många av er har gjort, kommit in i, och sen så misstänker jag att ni har gjort fler övningsuppgifter. En del av er en Hello World och enkel addition. Och hur ska man bete sig om de där är för svåra då? Ja, då får man väl börja läsa lite djupare, kanske i kurslitteraturen och kanske på andra källor också. Och om de är för lätta, ja, vad gör man då då? Jag rekommenderar att oavsett på vilken nivå man befinner sig, för ni är ju en oerhörd bredd,
finns de som aldrig har knappt sett ett tangentbord tidigare, och så finns de som är väl bevandrade i hur man skriver programkod. Och då kan ju liksom Hello World inte ha så mycket att bidra med om man är väldigt van programmerare. Däremot så är det viktigt att göra så att man verkligen får kläm på det här med hur vi vill att man ska arbeta den här kursen med GitHub till exempel. Med tester och allt möjligt, vad det nu är för någonting, va? Men är det som så att man är för lätta, okej, då finns det B- och C-nivå. Då kan man ge sig på de här uppgifterna på B-nivå. Är de för lätta, då kan man ge sig på de här uppgifterna på C-nivå. Okej, jag är nybörjare. Herregud, då måste jag göra alla uppgifter på A-nivå. Då måste jag göra alla uppgifter på B-nivå. Då måste jag göra alla uppgifter på C-nivå. Det är ju jättemånga uppgifter. Nej, det räcker med att man gör dem på A-nivå så ska man klara examinationsuppgifter. Men det här ska vara en utmanande kurs för alla som läser kursen. Det är därför det finns de här olika nivåerna på övningsuppgifter. Examinationsuppgiften är ju såklart densamma för samtliga. Så finns det där för vecka 37, vecka 38, vecka 39 och så vidare, utan de sista två veckorna, och därför är det inte riktigt färdigskrivet det här, va? Var läggs det ut info när bloggen publiceras? Ja, den hamnar ju på YouTube där i spellistan, så vi publicerar inte den på något speciellt sätt. På annat sätt än det, utan den finns där föreläsningarna finns, säger vi. Har något annat jag bör ta upp då? Nej, jag tror inte det. Om det inte är några frågor runt omkring det som vi diskuterar. Okej då. Andra föreläsningen. Den första föreläsningen är, då pratar vi lite allmänt om att det fanns olika typer av data och lite sådana här saker. Nu ska vi väl fortsätta med ett viktigt ben att stå på när vi programmerar, oavsett vilket programspråk vi håller på med. Och vad kan det vara för någonting då? Hur många är det som har kikat på det här i förväg? 2, 3. 3 smarta, bra studenter. Resten av er suger. Nej, men det är skitsmart att titta på grejerna i förhand, för då vet ni ungefär vad jag kommer att prata om. Och då blir det mycket lättare att lyssna när jag verkligen pratar om det också, va? För då vet ni vad som är viktigt och vad som inte är viktigt. Ni har hunnit bilda er någon uppfattning. Sen om det är rätt uppfattning eller fel uppfattning, det är skitsamma, ni har en uppfattning. Det blir lättare att lyssna om ni har kikat igenom materialet innan och läst igenom kapitlerna som finns i kurslitteraturen. För nu ska det börja handla om kontrollstrukturer. Det här var skjutsen. Det här för massa konstiga begrepp. Ja, det är konstiga begrepp kanske, men det är sådana här begrepp som vi använder oss av när vi pratar runt och diskuterar runt omkring programkod. Och alla program, stora som små, är uppbyggda med hjälp av de här 4 kontrollstrukturerna, om man nu kan säga att rekursion är en kontrollstruktur. Det är ingenting jag kommer att prata om idag, utan det kommer att prata om lite längre fram i kursen. Jag menar, vi vet ju inte än så länge, jag har inte pratat om egentligen vad en funktion är för någonting, så då är det lite svårt att diskutera vad en rekursion är för någonting. Men vi ska titta på de 3 översta där i alla fall. Någonting som heter sekvens, någonting som heter selektion, någonting som heter iteration. Är det någon som tänker på det här dagligen av er? Ja, Johan, men det är knappt du gör det, jag vet. Men är det någon som håller på med sekvenser dagligen? Alla bara sitter här och ljuger. Är det någon som håller på med selektioner dagligen? Ja, då har vi 1, 2, 3 som 4 som gör val i vardagen. För det är det handlar om, selektioner. Man gör ett val. Iterationer. Är det någon som håller på med iterationer då?
Ja, det handlar ju, ja, det var några stycken som säger sig göra det. Kan vi säga så här, alla ni som sitter här, alla ni som är med på distans, alla ni håller på med sekvenser dagligen. Alla ni håller på med selektioner dagligen. Alla ni håller på med iterationer dagligen. Rekursioner håller ingen av er på, för ni kan inte anropa liksom så här, en funktion själva på något sätt. Men de övriga grejerna, det är sådana saker som finns i vardagen. Det är bara att vi har lite fikonspråk på de här grejerna när vi håller på och programmerar. Jag menar, vad handlar en sekvens om? Jo, det handlar ju om att vi ska göra saker och ting i en ordning för att vi ska komma fram till ett resultat på något sätt, va? Och det här med sekvenser, det är ju rätt så viktigt att man gör saker och ting i rätt ordning. Jag ska utveckla det lite grann alldeles strax. Men selektioner, jag menar, ni fattar ju jättemånga beslut varje dag. Okej, nu ska vi instruera en dator, den här generella maskinen vi ska jobba med, att den ska göra de här sakerna också som en sekvens och selektion. Och dessutom ska vi instruera datorn att den ska upprepa saker och ting. Och det, jag menar, ni upprepar ju saker och ting dagligen också, eller hur? Så det här är ingenting nytt egentligen. Det här är bara ett nytt sätt att beskriva det här egentligen. Men vi ska titta här under dagen hur som helst på sekvenser, selektioner och iterationer. Det jag vill komma till egentligen, det är att jag ska ställa en fråga först. Hur många av er som har programmerat tidigare? Ja, en hel del av er. Alla händer ska vara upp i luften. Alla har programmerat. Eller hur? Inte kanske en dator eller sådär, men alltså det handlar om, alltså innan vi börjar knacka ner saker och ting på tangentbordet och instruera datorn att den ska bete sig på ett specifikt sätt, då är vi ju tvungna då att hitta på någon lösning då i form av vi ska göra en sekvens, vi ska göra någon form av selektioner kanske, och vi ska göra några iterationer. Och allt det där gör ni ju dagligen, så ja, ni kan programmera, för ni har inte gjort någonting annat än sedan ni föddes, enligt mitt sätt att se på det. Så en sekvens då, om vi ska börja nysta den där änden då. En sekvens där, okej, det är en följd av instruktioner då. Instruktion 1, instruktion 2, instruktion 3 och instruktion 4 som det står här i exemplet. Det här är en jätteenkel kontrollstruktur och det är den svåraste att förstå, höll jag på att säga. Vad är det som är lurigt med det här då? Jo, saker och ting måste göras i ordning i en sekvens. Det är inte som så att den hoppar mellan olika rader programmet, va? Utan allting görs från början till slut. Jag menar, när ni läser en bok, hur gör ni då? Jo, då börjar ni på första sidan, första meningen, och så läser ni första meningen, andra, den tredje, den fjärde. Ni hoppar ju inte fram och tillbaka om det inte är en deckare, om man vill läsa slutet först då. För att man ska kunna genomskåda hur författaren har byggt ut plotten i boken eller vad man nu har funnit av bevekelsegrunder för att vilja göra så. Men när vi programmerar, okej, en sekvens, det är från början till slut. Hur många var det som hann käka frukost i morse då? Ja, det gjorde ni ju alla då, ni som gjorde det där. Sak och ting i rätt ordning förhoppningsvis då. Så jag menar, käkar man då flingor och har mjölk säger vi då, och sen så har man väl där i någon djup tallrik, då är det ju inte så smart alltså egentligen att börja hälla mjölken, va? Och sen ta fram tallriken för att därefter hälla på flingorna. Det gäller att göra saker och ting i rätt ordning. Vi ska göra det i en korrekt sekvens, va? Och det där, så är det ju såklart när vi programmerar också. Och då ska vi väl ta ett litet exempel på det där då. Egentligen, i ett programmeringssammanhang, varför det är viktigt att köra saker och ting i rätt ordning. Då ska vi så här se här. Jag undrar för att jag har en katalog här som heter Playground som blir jättebra. Oj då. Så, och sen så är väl den här tom, hoppas jag. Ja, den är tom. Och då skapar jag väl en katalog här som jag kallar
demo. Ja, jag ska demonstrera lite kod här. Det har blivit jättebra namn med demo. Byter jag till demo. Och sen så ska jag väl börja koda då. Så code. Punkt. Då betyder helt enkelt att i den befintliga katalogen så vill jag dra igång Visual Studio Code. Så där står det demo där uppe, och då är det ju den katalogen som vi befinner oss i, och den där katalogen den automatgenereras. Det är bara för att jag har vissa verktyg installerat här som inte ni har. Bryr inte om den. Jag hade hoppats att jag hade stängt av det, men det hade jag inte. En ny fil då. Som vi ska ta och spara just i demokatalogen. App.js. Ofta är det så att under utbildningen så är startpunkten för alla applikationer kommer att heta, den filen kommer att heta app.js. Index.js och vad det nu är för några andra namn man kan ha. Men app.js kommer jag definitivt att köra under den här kursen i alla fall. Och nu ser ni längst bak också, hoppas jag, va? Man skulle göra saker och ting i rätt ordning här nu då. Då behöver man skriva use strict. Varför ska jag skriva use strict? Bryr inte om det. Ni behöver göra det. Mm. Så ska det stå i alla filer där. Alla moduler och alla överst. Och sen så kan jag väl bara skriva så här. Console.log. Num. Var num är lika med vad för någon siffra då. Om man inte 42. Nu får man ju massa hjälp här av verktyget här. Med lite röda streck under och sånt där. Det får vi bortse ifrån nu, för nu gör jag alltså fel med flit. För det som är tanken är ju här att jag ska skriva ut en variabels värde som heter namn. Okej, vad händer när jag kör den här koden då? Ja, då får jag väl ta och köra den här debuggen då. Klickar väl på den där lilla baggen där, sen så klickar jag på kugghjulet. Jag ska konfigurera det här. Jag ska inte köra det i någon webbläsare, utan jag ska köra det i Node. Och då genereras det upp en fil här i en katalog som heter VS Code, som heter launch.json, och i den så finns det instruktioner om hur den här applikationen ska starta. Det är ingenting jag behöver bry mig om. Så då tar jag och stänger den där. Så spar vi det där, och då ser jag att all den här filen är sparad på att det är ett kryss här längst uppe vid app.js. Och nu kan jag väl ta och köra den här då, och go, eller debug är det ju, start. Debuggen, start without debugging, vi tar den där, Ctrl F5. Och så öppnas ett fönster, och här så ser vi då att den kör igång med Node. Och sen så är, vad är det för någon fil den kör? Jo, app.js. Precis som det som stod där i launch.json. Koden exekveras i alla fall, och sen det som skrivs ut är undefined. Varför det då? Jo, jag har deklarerat en variabel här som heter namn med hjälp av var. Och då finns den överallt. Säger vi bara lite slarvigt här. Problemet är bara att på rad 3 så skriver jag ut variabel namns värde innan att den har fått ett värde, och då kommer det ut undefined. Jag har inte gjort det här en korrekt sekvens, va? Eller hur? Och dessutom så hade jag använt lätt, vilket ni 11 gånger av 10 bör göra när ni deklarerar variabler. Då kompilerar inte den här koden längre faktiskt. Så kör jag Ctrl F5 nu, så får ni inte kompileringsfel, för nu har den inte susning om vad namn är, eftersom man använder sig av namn innan den finns. Nu får jag hjälp lite av när vi ska köra koden, att jag får upp ett felmeddelande att den inte känner till. Cannot access namn before initialization, som det står där. Läs felmeddelandena. Nu för tiden så berättar de en hel saga. De är inte så kryptiska, även om ni kanske inledningsvis tycker det, men vänjer vi att läsa felmeddelarna, för de talar väldigt väl om vad det är för någonting som är tokigt. Så då får vi väl göra saker och ting i rätt ordning här då. Så att sekvensen blir korrekt. Nu när jag kör det här då borde det komma ut 42, och det gör det också. Sekvensen, att hålla koll på vilken ordning saker och ting ska göras så att de görs i rätt ordning, är centralt.
Nu är det ju inte så att alla program kan vi skriva och alla problem kan vi lösa bara genom att skriva upp instruktioner, skapa variabler, göra massa aritmetiska operationer i form av addition, subtraktion, multiplikation eller vad det nu är för någonting. Och för att vi ska kunna få ett väl fungerande program, en väl fungerande applikation, utan ibland så måste vi göra lite mer än att göra en sekvens, och då har vi ju nästa lilla sak som vi behöver kika på. Och det är selektion då, där vi kan göra ett val i våra applikationer. Det är likadant i verkliga livet. Det gör en jäkla massa val. Jag gjorde ett mycket dåligt val igår. Jag satt på kontoret och såg att det närmade sig ett regnmoln här i Kalmar. Och jag tänkte det, ja, men det blir nog inte så farligt det där. Och så började det smatta på rutan, och så smattade det som tusan på rutan här på kontoret. Och sen så slutade det vara tyst. Och tänkte jag, ja, men nu vågar jag gå ut om 200 meter till bilen. När jag var halvvägs och satte det igång så in i vassen igen, så jag var ju precis dyblöt. Så det var ett dåligt val, det var en dålig selektion som jag gjorde. Om man nu ska titta på selektionen så brukar man ta och dela in dem där i tre grupper egentligen då. Där man kan göra ett enkelt val, alltså om ett villkor är uppfyllt. Skin solen ute, ta på dig solglasögonen. Okej. Om solen skiner ute, ta på dig solglasögon. Ja. Tvåvägsval, okej då. Om ett villkor är uppfyllt så gör någonting, annars gör någonting annat. Så har vi flervägsval då, och det är if, else, if, else, if, else, if, else, if, eller hur många else if man vill ha också, så eventuellt en avslutande else också. Så om ett villkor är uppfyllt så gör vi alternativ 1, annars om ett annat villkor är uppfyllt gör alternativ 2, annars om ett annat villkor är uppfyllt så gör alternativ 3. Så antingen alternativ 1, 2 eller 3 görs, ingen, man kan inte göra de här alternativ 1 och 2. Utan det är alltså alternativ 1 eller alternativ 2 eller alternativ 3 som kommer att utföras. För förutsättningarna när vi exekverar kod som vi har skrivit kan ju variera från gång till annan. För annars så vore det som så att det varierar från gång till annan. Då är det jätterätt att bygga en specialiserad maskin som bara gör just det där som ska göras i en sekvens. Men det är med att vi är i behov av att kunna fatta beslut i vår applikation. Vi är i behov av att kunna, liksom, koden ska exekveras på olika sätt beroende på vilka förutsättningar det gäller. Då måste vi ha en generell maskin i form av en dator som vi kan instruera att den ska agera på olika sätt beroende på vilka förutsättningar det är som gäller. Det är dåligt ljud, Johan. Buggigt säger det, står här. Dålig sändning emellanåt. Jag vet inte om det går att göra någonting åt. Så selektion då, det är med hjälp av det, så, det som vi använder oss av när vi gör de här sakerna, det är ju if-satsen. Hur som helst på olika varianter. Ska vi ta bort batterier då? Det var rätt mycket kvällskor. Ja, knäpper och knastar och låter tusan fortfarande, eller rätt när vi byter batteriet. Fortfarande lika dåligt, så det är någonting annat. Jag kör med den. Har du kört den micken istället?
Då vet jag att det kanske blir tokigt med nivåerna. Ramla vidare i alla fall. Okej, då gifsas de här. Vi måste alltså hålla oss på något sätt till någon standard som gör att vi kan mäta in som kan tolkas som JavaScript och så att vi kan utföra de här selektionerna i det här fallet. Då använder gifsatsen. Det är ett sätt att göra. Om vi kikar på gifsatsen först och främst. Då använder man isolerade ordet if här och sen så skriver man inom parentes ett villkorsuttryck då som antingen kan tolkas som true eller false. Och parenteser. Och där inuti så skriver man de, den satsen eller de satserna som ska utföras om det nu är som så att det här villkorsuttrycket är sant. Jaha, om jag bara skriver en enda sats så behöver man inte ha de där klammerparenteserna. Nu har ni hört det en gång och nu ska ni få höra nästa sak. Skriv dem alltid. Varför det då? Ja, alltså det har att göra lite med att det är väldigt lätt att skriva kod som misstolkas. Och använder man de här klammerparenteserna så är det väldigt lätt att tolka koden för oss som människor. Så man inte hamnar där jag hamnade en gång i tiden, fast då hade man ju inte sådana här moderna verktyg, utan det här är väl snart 35 år sedan jag var på något sommarjobb någonstans och så satt jag och skrev gentemot en stor dator i en liten programsnutt, en Fourieranalys, var det väl jag skulle ta och skriva ihop på något sätt, om jag minns rätt, och så var det här i någonting som heter Pascal, och där har man inte klammerparenteser, där skriver man begin och end. Det där blev några hundra rader kod och rätt taskig utvecklings- eller miljö att sitta och utveckla i. Man fick knapphändiga felmeddelanden och allt möjligt sånt där. Och jag hade glömt ett end, en klammerparentes i det här fallet. 4 dagar fick jag sitta och leta efter var någonstans jag hade glömt den där. Sedan dess så skriver jag alltid begin end när jag sitter och skriver någonting som heter Pascal. Och när jag sitter och kodar i JavaScript så skriver jag alltid klammerparenteser. Och inte bara jag som gör så här, utan det är många med mig. Så kodstandarden som vi har här, den kräver då också att vi ska sätta klammerparentesen på det här viset. Utom kanske vissa sanger, men skitsamma, ni ska alltid skriva klammerparenteser, då blir det alltid rätt nämligen. Så ska jag försöka visa ett exempel på det här egentligen. Varför det kan vara viktigt. Men vi får ju så mycket gratis nu för tiden när man håller på med det här. Och kodar när man sitter i sådana här moderna verktyg. Okej, vad skrivs ut? Det är första gången jag ställer den frågan tror jag. Eller möjligtvis andra, det är inte den sista. Ja, det är helt rätt, alla ni som inte säger något, för det skrivs inte ut någonting nämligen. Eftersom villkorsuttrycket här inte blir true, det är ju false. 42 är ju inte lika med 0, så därför skrivs det inte ut någonting. Va? Så när jag trycker här och exekverar den här koden. Så skrivs det inte ut någonting, va? Däremot om jag ser till att jag ger den här värdet 0 här. Då kommer det ut talet är lika med 0. Vad skrivs ut nu då?
Det är helt korrekt igen, det skrivs inte ut någonting. För nu är ett number lika med strängen som innehåller en nolla, tecknet noll. Blir det ett rött streck under det jämförelseoperatorn här. Det har att göra med att standarden säger att vi alltid ska använda 3. Så det är därför det blir ett rött streck under det här. Men det är en giltig konstruktion i JavaScript det här. Då kan man bara fundera på, okej, vi har en sträng som innehåller tecknet 0 och så jämför vi det med en nolla av typen number. Vad skrivs ut? Fel. För det skrivs ut, ni sa ju ingenting alltså, men det skrivs ut någonting. Så talet är lika med noll skrivs ut, trots att jag jämför två olika datatyper med varandra här nu. Och så här är det byggt och gjort i JavaScript när vi använder två likhetstecken som en symbolen för en jämförelse mellan två olika värden. Använd aldrig två, nu har ni sett det en gång. Och nu kommer ni aldrig se mig skriva det här igen. Jag använder alla när jag skriver JavaScript. Utom i oerhörda specialfall. För skillnaden med att använda en två likhetstecken och tre likhetstecken, vad är den då? Jo, när vi använder tre, då jämför den typen först och sen så jämför den värdet därefter. Och, är det som, och innan den jämför värdet när vi har två likhetstecken, då gör den om de här så att de är av samma typ innan jämförelsen görs. Här jämför den typen först och då konstaterar den i det här fallet att number innehåller en sträng. Med andra ord så är datatypen string, medan nollan som vi har skrivit där, det är en literal, men det där är av typen, datatypen number. String number, inte samma sak. Falskt, då gör den inte det som står i if-satsens kropp. Och if-satsens kropp i det här fallet är ju det som står mellan klammerparenteserna. Så när jag kör det här nu då, då borde det inte skriva ut någonting och det gör det inte heller, va? Det är inte samma typ. Så tre likhetstecken ska ni alltid använda när ni ska undersöka om två saker är lika med varandra. Två värden är lika med varandra. Tar vi bara lite ett annat exempel. Let den lika med false if flag. Så där. Men det där kanske är hyfsat sant, så vi sätter den där till true till att börja med. Det blir jättebra. Och så kommer den såklart ut och skriva att Johan är snäll. Där är han. Och pratade lite här om de här med klammerparenteserna, att de inte behövdes alltid, men det är smart att skriva dem. Och då ska vi försöka motivera varför det är smart att skriva dem här. Vi kan bara konstatera här att om jag tar bort det här så kommer kolon fortfarande fungera trots att det är lite röda streck runt omkring, men det är bara för att vi har JavaScript Standard Style som vi kör med den här kursen och den gillar inte sånt där. Utan så tryckte jag på spara också, så har jag det inställt att den alltid ska fixa till koden så att den blir rätt formaterad enligt JavaScript Standard Style. Men vad bökigt. Det här kommer alltså att fungera hur som helst. Det kommer fortfarande att skriva ut Johan är snäll. Om jag skriver koden på det här viset så ska jag inte exekvera den här, men förstår ni intentionen med den då? Om flagg är väldigt true så ska den skriva ut att Johan är snäll, Mats är snällare. Okej? Okay? Så kommer det inte att bli. Eller kommer det bli? Ja, men det kommer faktiskt att skrivas ut Johan är snäll och Mats är snällare också. Det är ingen snack om saken, så blir det. Om jag gör så här då.
Vad skrivs ut då? Skrivs det inte ut någonting nu, eller? För det är ju inte sant. Flaggan if, villkorsuttrycket, det är falskt. Då görs inte det som står i if-satsens kropp. Mats är snällare, kommer det bara ut. Eftersom det tolkas så här. Skriver jag inte klammerparenteser så är det bara enbart den första satsen som följer som ingår i if-satsens kropp. Det är jättelätt att göra logiska fel när man inte använder klammerparenteser. Så använd klammerparenteser så blir det inte fel beträffande de där sakerna i alla fall, va? Så fort som du skriver en if-sats, klammerparenteser, oavsett om det är bara en sats eller flera satser, då blir det inte fel. Ja. Om du då skulle lägga till flera konsolagrättsled utan klammerparentes, skulle du den sista eller alla som kommer efter den första? Frågan gäller här, misstänker jag, om jag skriver så här. Det vill säga att om jag har flera konsol-logsatser efter varandra, vad skrivs ut i det här fallet? Jo, nu la jag dit ytterligare fyra stycken satser här som ligger i en sekvens efter if-satsen. Oavsett vad flagg har för något värde så kommer alltid de fyra satserna som följer på efter if-satsen att exekveras, och följaktligen kommer det komma ut fyra stycken Mats är snällare, så som koden ser ut nu. Så då kommer det ut fyra stycken, och om jag sätter om den där till true så kommer den att skriva ut då rad 6 och rad 7 dessutom, och som plus de fyra som följer därefter. Det här är ju lite smålurigt alltså. Jag menar, har man inte sett programkod tidigare och sånt där, hur skjutsingen körs den här koden? Hur kan jag veta liksom, hur kan jag få någon bild av hur koden exekveras egentligen? Ja, då kan man ju göra någonting som man brukar kalla det, att man debuggar saker och ting. Debug, alltså när man gör ett fel i programmen så brukar man säga att okej, fasen också, jag råkade lägga till så att det blev en bugg i mitt program. Varför heter det bugg? Ja, det var en gång, nej vi ska inte börja riktigt så, men snudd på var det faktiskt en gång som så att kommer jag inte ihåg faktiskt vilket universitet i USA det var, men där hade de en dator i alla fall som man gick in i datorerna på den tiden. Det stod i ett stort rum kanske som det här. Och så gick man in i datorn. Eftersom man upptäckte att oj, den fungerar inte alls så som man hade tänkt sig att det skulle göra. När de har stått där med alla omkopplare och elektronrör och vad det nu var för någonting annat som den var uppbyggd av runt omkring. Och sen så upptäckte man när man började titta lite närmare bland alla kontaktorer att där med sans så satt det alltså en bug, en insekt. Som hade hindrat alltså att en kontaktor hade slutit. Och där, okay, och den där dokumenterades. Den finns att titta på, den här buggen, på något museum i USA som jag inte heller kommer ihåg vad det heter. Men därifrån kommer begreppet bug i alla fall. Harvard. Ja, det är det Harvard. Okej, bra. Och då vill vi ju på svenska avlusa det här programmet då, om det nu finns något fel. Och för att kunna göra det då så är det schysst att se exakt hur exekveras programmet, och då kan man köra debuggen för det här, eller man vill debugga typ, va? Hur gör man det då? Ja, här har vi en liten insekt här ute. Och sen så kan jag köra igång det här programmet då med hjälp av att klicka på den där, eller så kan jag gå in i debuggmenyn och välja start debugging. När jag har stått här och kört nu, då har jag tryckt den här tangentbordskombinationen på min Windows-dator där det står Ctrl F5. Kör ni en Mac så står det väl Command någonting, F5 eller något liknande, misstänker jag. Då är jag lite intresserad av att se hur den här fungerar från steg till steg, och då kan jag lägga in en brytpunkt här, en breakpoint. Då bara klickar jag här ute i marginalen jämte till vänster om radnumret.
Och det som är innebörden av det här nu då, det är ju att nu kommer alltså programmet börja exekvera, men den kommer stanna här. Och sen kan jag stega genom programmet rad för rad för rad och se exakt hur det beter sig. Och jag kommer få en mycket, mycket bättre förståelse för hur fungerar min applikation egentligen. Så där, så då tar vi väl en F5 på den, för då kör jag igång den där och då ser vi här nu att det dök upp ett litet verktygsfält här med lite olika symboler. Här har vi den här gula pilliknande historien som talar om att det är den här satsen som står på tur att exekveras. Och då kan jag antingen köra härifrån ända till slutet på applikationen eller fram till nästa brytpunkt. Jag kan ta och hoppa över saker och ting, jag kan hoppa in i saker, jag kan hoppa ur grejer också. Grejer är funktioner, men det kommer vi först på tisdag, så det tar vi då. Jag kan börja om och jag kan ta och såklart stoppa saker och ting. Ska vi se här också vad som händer och sker. Står det massa olika variabler och grejer, men den som är intressant här, det är ju flag i alla fall. Den är undefined. Och sen så stegar vi den här. Och då tillägger vi ju flag true. Och då ser ni här under variables där att flag blev ju med sant true. Jättebra. Förväntat resultat om flag här nu då. Och lägger jag musmarkören ovanför flag så ser vi att den har värdet true. Och om den villkorsuttrycket är true så okej, då hoppar den väl in och exekverar de här satserna. Och vi ser direkt vad det är för någonting som händer och sker i vår applikation, va? Och vi fortsätter att skriva ut saker och ting. Så stoppar jag där. Och sen så ändrar jag den här egentligen till false. Och så ska vi se vad som händer då. Och då går jag väl in på debug, start debugging. Och vi stegar den där en gång. Och nu har den ju värdet false. Så är den false, då borde den inte göra de här satserna eftersom villkorsuttrycket är falskt, eller hur? Den borde hoppa över dem. Och det gör den ju också. Så med hjälp av debuggen så kan man få en väldigt mycket bättre förståelse för hur saker och ting, vilka satser som exekveras i sin applikation. Använder jag debuggen ofta när jag sitter och skriver programkod? Jag bor i den. Jag använder den jättemycket för att verkligen se vad det är för någonting som händer och sker i applikationen. Så det är en bra grej att vänja sig vid att använda, för det kommer att skapa en mycket, mycket större förståelse för koden som ni själva har skrivit. Vad är det för någonting som händer och sker? Det var if-satsen då. Sen finns det olika varianter på if-satsen. If-else-satsen, som om vi nu skriver då, så skriver man if och sen så har man else, så då är det antingen två olika delar som körs här. Så om vi tar och tittar på det här lilla exemplet som finns längst ner, så står det här nu då att vi har number som vi tilldelar värdet 42 och sen så undersöker vi med hjälp av rest eller moduloperatorn här om moduloperatorn om det här number är ett jämnt tal. Och det kan vi göra genom att göra den här jämförelsen då, tre stycken likhetstecken och så jämföra den med noll här då. För då vet vi nämligen om det är sant det där, så är talet jämnt, annars så är det udda. Så då kan man alltså välja två olika vägar här. De här kan aldrig exekveras under en och samma tillfälle, utan det är antingen kommer det alltså skrivas ut talet är jämnt eller så kommer det skrivas ut talet är udda. Observera hur man skriver klammerparenteserna lämpligen. Sen ibland så måste man ju ha flera olika val här. Och då kan man köra en else, if, else, if, else, if, else-sats. Och man kan stoppa in hur många else-siffare som helst här. Men man kan bara ha en eller ingen avslutande else-sats. Och just i det här fallet här nu då, så är det väl lämpligt då att köra det här i debuggen, så att vi verkligen ser hur saker och ting exekveras.
Okej, numbers deklarerar vi, skapar vi, tilldelar och initierar den då egentligen till värdet 42 omedelbart. Och sen så har vi då det här villkorsutropet 42. Är 42 mindre än 0? Nej, det är falskt. Alltså. Då gör den inte det som står på rad 6 där, va? Jag ser om vi kan bli av med den där delen så. Då gör den ju inte det som står på rad 6. Utan vad ska den göra då? Jo, då fortsätter den att jämföra här. I så fall. Så vi ska väl se här. Och då hoppar vi till nästa sats. Aha, mycket riktigt då. Number mindre än 0 var inte sant. Så då hoppar den över det som står på rad 6. Och då gör den nästa jämförelse. Och om nu number är mindre än 50. 42 är mindre än 50, det är ju sant. Då borde den göra det som står på rad 8. Och det gör den ju också. Bra. Och så hoppar den över det som Elsa. Då hoppar den över resten. För då har man ju uppfyllt ett av villkoren. Då gör den bara det. Så vi kan väl se här vad som händer. Om jag skriver dit. Minus 1 då. Nu är den minus 1. Och minus 1 är ju mindre än 0, eller hur? Då gör den ju det som står på rad 6 såklart och skriver ut talet där mindre än 0. Och sen så är den färdig med if-satsen, för nu är ett av villkoren som vi har här. Den har liksom fångat upp det här, va? Och då bryr den sig inte om att göra några ytterligare jämförelser. Och den hoppar till efter if-satsen. Slutet på den. Okej? Okay? Då har vi väl ett tredje fall att undersöka. Eftersom vi har en else där, då får jag ta och skriva någonting som är större än 50. 60. Kör vi det här på nytt igen. 60 mindre än 0. Nej, det är det inte. 60 mindre än 50. Nej, det är det inte. Då återstår bara elsen och då gör den det som står på rad 10. Så fungerar en else-sats. Va? Och jag kan stoppa in hur många else-ifare här som helst. Mellan ifen och elsen. Sen har vi en variant på som är exakt likadan som if-satsen, bara att man uttrycker den på lite annorlunda sätt. Switch-satsen. Ställs ni för problem där ni ska göra en selektion så kommer ni 999 gånger av 1000 att välja en if-sats. Och den 1000 gången kommer ni att välja en switch-sats. Det här beror lite på vilken typ av version man skriver såklart. Och de där siffrorna får ni ta med en nypa salt. Men det jag vill säga med det är att if-satsen kommer ni att använda väldigt mycket mer än en switch-sats. Men man ska ha förståelse för båda. Den här fungerar ju så och så vidare. Liksom, okej, vi har ett nummer 4 där och sen så har vi switch number. Okej, det är en 4 vi switchar på. Och sen så har vi då massa case 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och kan ni lista ut vad det är för någonting som skrivs ut? Det står ju längst ner. Ja, det kommer ju eftersom number 4 och vi har en case 4 där som leder till att konsollogg för litet skrivs ut. Hade jag gett number här värdet 7 så hade den skrivit ut rätt gissat. Hade jag gett number värdet 9 till exempel så hade den skrivit ut för stort. Och hade jag skrivit ut någonting som inte är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eller 10 så hade den skrivit ut det som står vid default där sista. Att siffran 42 till exempel då är inte i det slutna intervallet mellan 1 och 10 för det är det man förväntade sig i det här fallet. Selektion kan man göra med switchen. Ytterligare ett alternativ till att jobba med en selektion där använder någonting som heter villkorsoperatorn. Och den här många av er kommer att uppleva att den här är lite lurig att förstå. Men mitt mål, och varför tar jag då upp den redan här? Jo, man gör det i kurslitteraturen. Skämt åsido, det är inte bara därför. Utan
Anledningen till det här det är att jag inte vill att ni ska strunta och när ni hittar exempelkod och så ser ni oj, det där var konstigt med ett utropstecken och ett kolon. Den där var ingen bra grej, det där fattar jag inte, jag slänger undan det där. Men det här är ingenting annat än en ifällsats. Själv så använder jag den här väldigt mycket när jag programmerar, bara för att man kan skriva kort och uttrycksfull kod med den. Sen kan man ju fundera på egentligen, är en villkorsoperator mycket bättre än en if-else-sats då? Vilken är bäst? Den nedersta är bäst. Jag ska inte gå in på varför inte jag tycker den är bäst alltså. För det är oerhört personligt vad man tycker är bäst. För det bästa är ju det man förstår. Förlåt? Ja, så det jag är ute efter är här egentligen, det har ingenting att göra med själva konstruktionen eller någonting sånt här av den. Utan det har snarare med att man kan uppleva att den här satsen som finns här nere då, det här uttrycket och den här satsen, den är svår att förstå och begripa vad det är för någonting som händer och sker. If-satsen är man bekant med och motsvarigheten till det jag markerade nyss, det är ju det som jag markerar nu. Och många av er tycker att det här är mycket lättare att förstå. Då tycker jag, då är det den bästa lösningen. För bästa lösningen är den man förstår. Det här är inte någon sport i att skriva så kort och lite kod som möjligt. Utan det är en sport i att skriva kod som man förstår. Som ni själva förstår när ni skriver den. Och som ni, när ni tittar på koden ett år senare ska förstå också, såklart. Det är superviktigt alltså. Så skriv alla kod som ni inte förstår egentligen, va? Till fullo. Och de visdomsorden får vi väl ta en 10 minuters paus, Johan, innan vi trillar in på iterationer. Att vi har lite hastigt och lustigt och jag vet inte vad, avverkat sekvenser och selektioner. För då kommer vi till det tredje benet vi står på när vi håller på och skriver programkod. Nämligen när vi vill upprepa saker och ting. För mig, jag brukar ta ett jättedåligt exempel, ni får be om ursäkt. Men en del av er är väl så pass gamla så att ni kommer ihåg. En sommarplåga som såg ut någonting i den där stilen. Det sades ju inte bara en gång i den här superhitten, sommarplågan, eller hur? Utan det var några stycken. Så den personen som skrev den låttexten gjorde väl någonting i den här stilen. Upprepade den en förskräcklig massa gånger, eller hur? Typ 80, lite 85 gånger eller vad nu, för jag börjar inte på rad 1, va? Då har vi en sekvens med satser som gör exakt samma sak. Får ni någon jättebra idé där ni gör något liknande som påminner om det här? Så, nej, det är ingen jättebra idé. För det visar att ni inte har koll på iterationer. Vi ska skriva en sats en gång och så ska den upprepas så många gånger som vi önskar. Det är det som är en iteration. Okej? Okay? Det är det som vi har iterationer till, och då kan man säga ibland lite slarv så att man loopar igenom kod och vad det nu kan vara för några uttryck man använder sig av. Va? Men det finns lite olika sätt som vi kan upprepa saker och ting. För hur länge ska vi upprepa en sak? När ska vi testa om vi ska upprepa en sak? Då brukar man prata om någonting som kallas förtestad upprepning. Man brukar prata om något som heter eftertestad upprepning. Och ibland så pratar man även om då bestämd upprepning. När man redan från början vet att man ska göra en sak 100 gånger. Då behöver jag inte testa någonting annat än hur många gånger jag har gjort den här egentligen då. Och förtestad upprepning, okej, okay, då frågar man sig då. Så länge som ett villkor uppfyllt gör de här sakerna. Eftertestad upprepning, okej. Okay. Repetera det här ända tills
någonting. Det är ungefär som ni står där liksom med en spade i handen och så har ni en jämn markyta framför er. Och sen så vet ni om då att ni ska gräva ett hål som är en meter djupt. Hur gör ni då egentligen? Ja, inte står ni där med en tumstock eller vad ni nu mäter med liksom och börjar mäta med en gång. Nej, fasen, jag har inte grävt en centimeter. Nej, nej, nej. Det är ju förtestad upprepning. Utan då testar man först och sen tar man ett spadtag och sen testar man igen och ser om man ska ta nästa spadtag och så nästa och nästa och nästa. Efter testa då är det lite annorlunda och då tar man spadtaget och så ser man, ja okej, jag lyckades komma ner 5 cm, jag har 95 kvar. Jag måste fortsätta att gräva. Och bestämd upprepning, ja, jag kan minsann klara att gräva ett en meter djupt hål på 15 spadtag också. 1, 2, 3 och så räknar man till 15 och sen så hoppas man att man har kommit ner en meter i backen då, om det är det man ska, va? Och det här finns ju såklart konstruktioner för då i JavaScript. Ja, för all del, alla andra programspråk också. Även om det kanske heter lite annorlunda där, men förtestad upprepning, då använder vi while-satsen som den heter. Och efter testad upprepning så är det do while-satsen. Och när vi vet exakt hur många gånger vi ska upprepa en sak så är det for-satsen. Som man använder sig av. Tre olika typer här. Och det enda som det här handlar om det är hur vi bestämmer om vi är färdiga eller inte. Egentligen med det här. Förtestad, eftertestad ett bestämt antal gånger. Så finns det ju lite andra konstruktioner också som vi kan roa oss med om vi ska upprepa saker och ting. Men då får vi komma till längre fram. Det här är liksom de basalaste som finns. De vanligaste som man använder här, enligt min erfarenhet i alla fall, det är väl while-satsen och for-satsen av de här tre. Då while-satsen använder man lite mindre, kan jag tycka. Men det beror på helt och hållet vad det är för något problem man ställs inför. Man måste ha koll på de här tre olika typerna i alla fall, va? Så vi ska väl börja titta lite då på while-satsen. Hoppas jag. Om man nu tittar på den översta grejen här så ser den jättemycket ut som en if-sats, på att istället för if så står det while. För vi har while och sen en parentes och inuti parentesen så skriver vi ett villkorsuttryck som antingen ska utvärderas till någonting som antingen är true eller false. Och så länge som den är true så kommer den att snurra runt inuti while-satsen. Ända tills det här villkorsuttrycket blir false. För då fortsätter exekveringen av koden efter while-satsen. Så har vi ett exempel här nu då. Okej, vi ska ha vi har en variabel sum som vi initialt ger värdet 0. Nu skulle vi kunna räkna ut hur många gånger vi skulle behöva göra det här för att komma upp till över 500 om vi adderar 42 till sum. Ja, hur många gånger det nu behövs, det vet jag inte. Det orkar jag inte räkna ut. Jag kan inte räkna ut vad 500 dividerat med 42 är, för så många gånger är det ju som den behöver snurra runt i den här loopen. Men så länge som summan är mindre än 500 så kommer den att snurra runt här alltså. Och när den inte längre är mindre än 500, då bryter den. Ska vi köra debuggen igen. Då kan det vara lite latch och kanske hålla lite koll på sum här ute också, va? Så vi ser vad som händer och sker med den där allt eftersom vi snurrar på här i vår loop då. Och loopen som vi snurrar runt i, det är väl alltså det är det som jag kallar while-satsens kropp här. Det är den här som man loopar, alltså man kör den här gång på gång på gång på gång. Uh,
0 mindre än 500, ja det är ju sant. Okej, då tar de väl och lägger dit 42 till summan och så ser ni att där till vänster nu att summan har inte längre 0 utan nu är den 42. För vi la ju dit 42, eller hur? Och 42 det är ju mindre än 500 så då fortsätter vi med det här. Och så kanske ni fattar varför det kallas loop det här. Den bara ligger och snurrar runt här. Ända tills vi uppfyller, var jag lite för snabb här. Ända tills summan är större än 500 och då bryter den while-loopen och så fortsätter den i det här fallet till den här satsen på rad 8 som skriver ut värdet 504, för det är ju det som sum har numera, va? Så den här personen som skrev den här historien med Hej Monica hade ju kunnat göra det här mycket mycket enklare för sig. Man kanske satt och gjorde på en programmeringslektion, vem vet. Och skrev då en for loop typ, vi kommer till en for loop snart, man kanske provar en while loop först och liksom ja, undrar jag får ut Hej Monica 500 gånger då? Ja, har ni svaret hur man kan göra det? Det är genom att skriva den där satsen som man vill ha utfört då ett x antal gånger här. Så görs det där så många gånger ända tills villkoret är uppfyllt. Vi ska titta lite närmare på det specifika, fantastiskt bra exemplet sen när vi kommer till en for loop. Men while loop, då testas alltså villkoret först innan while loopens kropp. Så i det här fallet så är det som så, använder vi oss av den här konstruktionen så innebär det att om villkorsuttrycket är falskt första gången vi kommer hit, ja då görs det inte någon gång överhuvudtaget. Då hoppar den aldrig in här. Det vill säga, sätter jag den här till 600. Så kommer den ju inte att utföra while-loopens kropp en enda gång. Så därför brukar man säga då att antingen upprepas den här noll eller en gång eller flera gånger. Så är det som så att man ställs inför ett problem som man beroende på vad man nu har för något villkor. Att den här saken, vad det nu kan vara för något, ska utföras noll, en eller flera gånger. Då är while-loopen en väldigt bra konstruktion att använda sig av. Då while-satsen här nu då, den är ju lite annorlunda då eftersom den är eftertestad. Så på grund av det här nu då, eftersom vi först gör saker och ting i while-loopens kropp för att därefter undersöka ifall vi ska fortsätta göra dem. Så den här konstruktionen ger oss att satserna eller satsen som ingår i the while loopens kropp kommer minst att utföras en gång. Därefter testar vi om vi ska göra den andra gången, tredje gången, fjärde gången, femte gången. Ja, hur många gånger nu man ska göra det. Eftersom det här är eftertestat. Så upprepa de här satserna tills ett uttryck inte längre är sant. Och så tar vi den satsen som traditionellt man brukar börja med när det gäller programmeringsutbildningar beträffande beträffande iterationer, men den är lite lurig den här kan jag tycka. Därför så tar vi den efter while-satsen. Det här är egentligen bara en variant på while-satsen, men den är, när man väl är van vid det så tycker man att den är klarare uttryckt. Forsatsen, okej, okay, det man anger här det är alltså att det hela bygger på att man använder någon form av räknare. Man har en variabel som räknar hela tiden. Hur många gånger har jag gjort det? For-loopens kropp här nu då. Hur många gånger har jag loopat egentligen? Så man behöver någon form av räknare och det är det som man gör allra först här nu då. Att man initierar själva räknaren. Men när vi håller på med saker och ting här så är det alltså tre olika grejer som man hela tiden måste ange här när vi jobbar med en for loop. Och de här separeras, de här tre olika sakerna, med semikolon. Det här är ett av de ställena där vi måste skriva semikolon. Så initiera räknaren och sen så har vi villkorsuttrycket och sen så har vi uppdatering av räknarna.
Och ordningen på det här, hur saker och ting sker egentligen, det är att när vi kommer åkande här i koden, let output i det här fallet, så skapar vi en räknare. Är räknarens värde i det här fallet mindre än 10? Ja, det är det. Då gör den det som står i forloopens kropp och därefter så gör den tredje delen här uppe och ökar is värde med 1. I++ betyder att ett värde, is värde ökar med 1 här. Och när den har ökat i med 1, då är inte i längre 0 utan då är i 1. Och 1 är ju mindre än 10, för det den gör därefter att den har ökat i värde med 1 är att den undersöker, ja, är i fortfarande mindre än 10? Ja, det är i, och då gör den det som står här inuti forloopens kropp igen. Och därefter så ökar den i värde från 1 till 2 och 2 är mindre än 10. Och så här håller den ända på ända tills i blir 10 och 10 är ju inte mindre än 10 och loopen bryts. Och seniora programmerare tycker väl att det här ser schysst ut, för här kan man på en enda rad se vad det är för någonting som gäller. Nämligen, vad startar vi på? Vad har vi för avbrottsvillkor? Hur mycket ökar vi räknarens värde för varje loop? Men den kanske är lite svårare att hänga med på hur den fungerar inledningsvis. Har vi en brytpunkt här nu då, och sen så ska vi ta och exekvera den här debugga-koden för att bli lite lättare förhoppningsvis att fatta hur det här funkar egentligen. Vi börjar med att skapa en variabel som heter output och den sätter vi till en tom streck, 2 stycken apostrofer. Därefter, nu ser vi inte riktigt vilken del av forloopen som kommer exekveras, men det som händer och sker här i alla fall, det är att den här delen kommer att köras. Därefter körs den där delen. Som vi ser där med pilen då, nu är det alltså just den jämförelsen som görs. Och det här var en nyhet som jag inte hade koll på hur debuggen fungerar numera i Visual Studio Code. Därefter så kör vi output och det är ju en lokal variabel som är en tom sträng, men vi kommer att lägga dit en nolla och ett mellanslag. Därefter så ska vi ta och öka isvärde med 1 och därefter så jämför vi isvärde som ju är 1 med 10 och sen så ligger den här och snurrar runt, loopar. Och så lägger vi på 9 och sen räknar vi upp is värde som nu är 9 till 10. När vi räknar upp den till 10 så 10 är ju inte mindre än 10, det är ju falskt va? Och då tar den och skriver ut det värdet som output tar som är 0, mellanslag 1, mellanslag 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 och 9. Vi ser inte röken av 10 här. Iteration är ett förutbestämt antal, nämligen 10 stycken iterationer, 10 stycken gånger som den här koden som finns mellan klammerparenteserna, i det här fallet det som finns på rad 6, kommer att utföras 10 gånger. Som ni ser här så använder jag genomgående lätt här. Det fanns något annat jag kunde ta och skriva för att skapa en variabel också va? Och som man har, om ni nu läser gamla kodexempel. Kommer jag inte ihåg riktigt vilket år som lätt kom faktiskt där. Men om du läser äldre kodexempel så kommer det inte stå lätt utan det kommer stå var istället för lätt. Och det är en skillnad på de här två.
Vi kan ju ta och göra så här för skojs skull. Ja, roligare än så här har vi inte. Här. Vi kan ta och skriva ut isvärde. Och sen kör vi den här programkoden rakt upp och ner. Och då kommer den ut och gnälla här att i is not defined. Det är den ju. Det står ju lätt i där på rad 5. Vad är det nu som spökar egentligen? Ja, det funkar inte med lätt där. Vad händer om jag skriver dit var istället? Och så kör vi. Då kommer det ju fungera. Så på rad 9 där så skriver jag ju ut det värdet som i har och kommer som ni ser ut 10 längst ner va? I det här debug-konsolfönstret. Så om jag skriver lätt så kompilerar inte ens koden utan vi får ett fel. Och den säger att I is not defined. Vad har det här att göra med? De betyder lite olika saker. Båda två skapar en variabel. Men det är en skillnad på hur lätt skapar en variabel och hur var skapar en variabel. De här klammerparenteserna som vi har här kallar man ibland att det här är ett block. Det är ett block med kod. Allting som står inom klammerparenteser kan vi benämna som ett block. Och använder jag lätt så är det synligt inom det blocket som jag har markerat. Utanför det blocket som finns inte i, och det är precis just det som felmeddelandet säger, att i inte är definierat. Så man brukar prata om räckvidd kallas det här på svenska, men det är bara jag som säger det ordet i Sverige tror jag, höll jag på att säga. Däremot så säger man på engelska finns något som heter scope. Som man då översätter till räckvidd här. Det talar om nämligen hur långt kan vi se? Vad är det för räckvidd på den här variablen? Och is räckvidd här nu, det är det som jag har markerat här nu då. Och det kallas block scope. Använder jag var däremot, då är den synlig i hela den här filen som jag håller på att jobba i här nu. Var som helst har man tillgång till i. Precis vad som helst. Och det här kallas då function scope. Så inuti här så har vi tillgång till precis vad som helst i koden. Jag använder i princip alltid lätt när jag deklarerar variabler. Det kan vara bra att ni gör det också. Sen kan man utnyttja de här specialfallen man kanske ställs inför att det kan vara smart att använda var. Men det händer mer sällan än ofta att man behöver göra det. Men ni ska förstå innebörden av var i alla fall va? Och att det på något sätt skapar en variabel. Okej då, jag är inne i en loop här nu och den är jag inne, ja jag vet inte hur länge jag är inne i loopen egentligen. Och ibland så är det som så att när man befinner sig mitt inuti en loop så vill man avbryta den. Vilken tur att man kan göra det då, och det gör man ju med hjälp av break här. Lite krystat exempel som vi ser här. Men det den vill visa på i alla fall att med hjälp av break så bryter vi loopen. Och här har vi en for-loop som räknar från 0 till 10. Och den ökar varje gång med 1 eftersom det står i +. Och om i är lika med 4 så ska den exekvera break. Men om den inte är lika med 4, om den är lika med 0 till exempel som i är allra första gången, då ska den göra det här med output-historien där. Vi kan väl ta och titta på den.
Så vad händer här nu då? Alltså, så här tänker jag rätt ofta när jag sitter och programmerar, när jag väl har lyckats få till någonting. Då kör jag koden i mitt huvud. Och sen därefter så kör jag koden i Node här nu då. Så får jag se om det stämmer överens med det som jag har funderat ut. Egentligen. Så då brukar jag exekvera den här precis som när jag kör debuggen. Det är därför det är bra att lära sig använda debuggen och se hur koden exekveras. För då kan ni så att säga köra koden utan att köra debuggen. Utan ni kan köra koden när ni bara läser den rakt upp och ner. Det är ingenting ni lär er idag, ingenting ni lär er imorgon, men kanske i övermorgon och dagarna efter där. Mm. Men okej, okay, då vad är det som händer? Jag skapar en variabel, den får en tomsträng. Jag loopar igenom någonting här. Vi börjar med 0 och sen ska vi hålla på med det här 10 gånger. Det vill säga så länge som i är mindre än 10. Så från 0 till 10. Inte till och med utan till 10. Och sen så ökar vi varje gång vi kör loopen i värde med 1. Det är ju det som i++ står för. Kommer snart till att förklara det lite mer med plus-plus-historien där. Okej, i är lika med 0 och 0 är mindre än 10. Då kommer vi ner hit till rad 6 och i som har värdet 0 är inte lika med 4. Så då gör den inte det som står i if-satsens kropp utan den hoppar ner och gör det som står på rad 10. Det vill säga den lägger dit 0 och sen så ett mellanslag i en sträng. Därefter så går den upp hit. Öka i värde från 0 till 1. 1 är fortfarande mindre än 10. 1 är inte lika med 4 och så lägger den till 1:an till output här. Och sen så ökar vi den till 2. Vi ökar den till 3 och sen så ökar vi den till 4 också. För 4 är ju mindre än 10 och sen så kommer vi in hit och 4 är ju lika med 4. Observera 3 stycken likhetstecken som gör en jämförelse. Och är i 4 och 4 lika med 4. Det är true va? Då exekverar vi break-satsen och vad händer då? Jo, då bryter vi for-loopen och hoppar ner till satsen som följer efter och skriver ut det som står i output. Det är värdet som output har, den variabeln. Okej, då ska vi se då. Då kör vi debuggen här och får vi se vad som händer. I är 0 och det där är ju inte sant va? Utan då gör den det som står där och vi kan väl titta lite närmare på. Oj vad bökigt det där blir. Vi tar watch istället och sen så output skriver jag där. Och sen så ser vi på ett lite enklare sätt hur den här strängen växer fram. Och i:s värde ökar vi och sen så jämför vi med 10 och 1 är mindre än 10 så 1 är inte lika med 4 så ytterligare en siffra som vi lägger till strängen. Öka i:s värde med 1, sen jämför vi 2 med 10 och 2 är inte lika med 4 så ja, 2:an lägger vi till. Och sen så gör vi likadant med en 3 här också då va. Därefter söker vi i:s värde till 4 och 4 är ju mindre än 10. Och 4 är ju lika med 4. Så då springer vi på break. Och när vi sprungit på break så bryter vi for-loopen och då borde vi som så att vi hoppar till slutet på den eller efter den. Och det gör vi också. Och vi kommer skriva, det kommer skrivas ut här i det här fallet med hjälp av console.log 0123. Ja, för all del ett avslutande mellanslag också. Så med hjälp av break så kan man alltså bryta en iteration, en loop. Sen en konstruktion som inte man använder så himla ofta, men ibland är det väldigt smart att använda. Och det är continue. Lite varningens finger för den här historien, det är väl det att det är många som anser att, och ibland är det faktiskt som så att är det så att man är tvingas i sin kod så att säga att använda sig av continue så kan det vara ett tecken på att man har skrivit koden på ett mindre bra sätt. Det är många som anser att det här är någonting som man brukar i programmeringsvärlden kalla best practice och bad practice för sådana som är skitdåliga exempel. Det är många som anser att continue användning av det är bad practice. Man bör skriva sin kod så att man inte behöver använda det. Men ibland
så är man tvungen till att göra det. Och skillnaden mellan det här break och continue, vad är det för någonting då? Det är nästan lättast att visa i när jag kör det här i debuggen faktiskt. Det är väl inte någon skillnad på exemplen sån här som på confirm ska det ju inte vara. Continue ska det stå där. Nästan är det enklast att jag kör samma exempel här igen. Så byter jag bara ut break mot continue så får vi se vad det är för någon skillnad. Break, då bröt vi ju loopen här och hoppade ner efteråt. Och då ska vi se vad som händer med continue istället. Vi kör väl här rakt upp och ner bara. For loopen kör vi vidare och vi ramlar väl igenom den här ena tills att vi har ett i som är lika med 4. Strängen har vuxit fram, va? Och så ökar vi den här och sen är frågan om vad händer här då när i är lika med 4 så att det här villkorsuttrycket blir true. Jo, då kommer continue att exekveras. Men vad tar vi vägen? Jo, vi påbörjar nästa iteration egentligen. Som andra ord, härifrån och neråt i forloopens kropp här nu då. Nu gör den ingenting av det som står på rad 10. Utan den hoppar direkt upp och räknar upp i. Den fortsätter att räkna upp kontrollvariabens i:s värde med 1. Så det som sker här är att den hoppar upp rakt upp hit. Och så bryr den sig inte om att göra någonting. Den bryter inte forloopen utan den bara fortsätter med nästa iteration. Oj. Och i har ju värdet 5 numera och då lägger den dit det. Och helt plötsligt så har vi en sträng som... Sorry. Det skulle ni inte ha sett och inte jag heller. Har vi en sträng som innehåller allting utom just den 4 eftersom den hoppade vi över med hjälp av continue. Så... Och de här break och continue, det är inte någonting som bara fungerar inuti en for loop. Det fungerar jättebra i en while loop. Det fungerar jättebra i en do while loop också. Fungerar på samma sätt där dock. Så det är ingen skillnad på hur de fungerar. Break bryter alltid en loop och continue, den går alltid upp till villkorsuttrycket. Eller i:s värde som ökar med 1 här. Fick en fråga här. Hur fungerar den här egentligen? Vad är liksom den här satsen? Okej. Är det, förstår ni innebörden av det där som jag har markerat? Är det liksom det är solklart vad det innebär? Det är okej om ni inte tycker att det är det. Det är inte det. Ja, bra. Då tar vi det här uppe. Mm. Jättebra svar förresten. Att jag är tvungen att förklara det här. Annars skulle jag inte tagit upp det. Men det är där uppe, där skapar vi en variabel som heter output och sen så tilldelar vi den en tom sträng. Precis som raden nedanför där, i skapar vi en variabel och så ger vi den värdet 5, va? Men i det här fallet så är jag inte bara intresserad av siffror, jag är intresserad av att jag vill skapa en sträng, en text. Så därför så skapar vi då en tom sträng. Och vad är det för någonting som händer här då kan man säga då? Jo, jag tar min sträng. Min tomma sträng. Så lägger jag till 5 till den strängen. Och eftersom output är en sträng så kommer 5:an där att översättas till en sträng också på automatik faktiskt. Så den här kommer då att innehålla 5. Sen så lägger vi på ett mellanslag till den här strängen. Så då kommer den innehålla
5 mellanslag. Skriver jag en kommentar. Så vi har en sträng som innehåller en femma och ett mellanslag. Där har vi det värdet som vi får av det här. Det tilldelar vi output som innehöll ursprungligen då en tom sträng. Men nu skriver vi över det gamla värdet med ett nytt. Och där har ni den första vita, eller en av de första vita lögnerna i den här kursen. För den skriver inte över någonting, den ersätter det här värdet någon annanstans. Men det går vi inte in på i detalj hur det fungerar. Men hur som helst, output ersätts med just det som ni ser i grönt i alla fall, va? Då kan man ju börja fundera på, vad är det för någonting som händer här nu då? När jag på det här sättet, om vi nu ska... Om output är lika med det som jag skrivit i kommentaren där, vad kommer output att bli lika med efter raden 8 där? Det kan ni fundera lite på. Jo, det blir ju så här, va? Vi har ju output och outputs värde var ju 5 och ett mellanslag. Sen så lägger vi på ett i och i, och nu skriver jag ut det här uttrycket fast med värdena istället. Det är ju det som vi ersätter variablerna med variablernas värde, så är det det som står där i kommentaren. Och det där blir ju, oj, det där blir ju så mycket som exakt det som står där. 5 mellanslag och sen 5 och sen ett mellanslag och sen slut på strängen. Så följaktligen kommer det här ju att bli då 5 mellanslag här, om jag ytterligare dit en 5 till den här åt mellanslag. Vad jobbigt det är att skriva det där hela tiden, output lika med output. Det vill man ju inte göra ju. Nej, programmerare är slöa av naturen. Så, av den anledningen så behöver vi inte skriva det här grejen, utan vi skriver plus och lika med istället bara det. Så det inte blir massa röda streck. Det där är exakt samma sak som det där, bara att det är kortare sätt att skriva det på. Samma sak tilldelningsoperator kallas plus och lika med. Det är väldigt vanligt när man programmerar att man vill öka en variabels värde med olika typer av värden. Och det mest vanligaste som man vill göra när man programmerar är att öka en variabels värde med 1. Det finns oerhört många situationer som det är intressant. Så i är lika med i plus 1. Öka variabelns i:s värde med 1. Så att efter satsen som finns på rad 5 här nu då, så kommer i:s värde att vara 2. Vad har jag för några andra alternativ till att skriva på det här viset? Jo, det här med plus och lika med kan man ju använda sig av. Lite kortare sätt att uttrycka det på. Det är exakt samma sak, det som står, alltså innebörden är exakt samma sak, det som står på rad 5 och det som står på rad 6. Och det där plus och lika med, det kallas då en sammansatt tilldelningsoperator, som i det här fallet öka i:s värde med 1. Vill vi öka i:s värde med 2 så kan vi väl göra det då. Vill vi öka i:s värde med 7 så kan vi göra det.
ett skulle vi hålla fast vid dem. Sen kommer något som, jag ska inte säga att det är kontroversiellt, alltså, men beroende på lite vilken kodstandard man använder sig av så är det här inte tillåtet. Men den kodstandard som vi använder oss av så är det här tillåtet. I++. Det här betyder också att det ökar I:s värde med 1. De kan bara öka I:s värde med 1 och ingenting annat. Och sen för att förvirra det här ytterligare så kan man skriva plus I. Nu har jag slut på idéer om hur man kan öka I:s värde på 1 som är någorlunda begripligt. Men de här fyra konstruktionerna, samtliga, alltså rad 5, 6, 8 och 9 där, de ökar I:s värde med 1. Och plus-pluset där är väl en inkrementoperator eller vad sjuttsingen de kallar det för någonting. Den är lite smålurig I här nämligen. Jag ska förklara varför man inte, det finns de som tycker att det här är inget bra sätt att öka en variabels värde med 1. Okej, vi skapar en variabel I här som har värdet 1. Sen så skriver vi ut det värdet som I har. Och det gör vi även här, skriver ut det värdet som I har. Frågan är bara, vad är det för något som skrivs ut? Klarar ni inte det här så är det helt okej. Skenbart lätt är det här. Så I har ju värdet 1. Vad är det för någonting som skrivs ut här? 1. Det var ju lätt. Sen är ju bara frågan om vad är det för någonting som skrivs ut när vi exekverar nästa sats då. 2. Har vi fått på förslag här? Har vi fler förslag? Förlåt? 3. Plus-plusset skrivs ut. En 2, en 3 eller plus-plusset skrivs ut. Okej. Det blir ju 3, just det. Ja. Ska du få en present av mig, förklara? Nej, det behöver du inte göra. Det kan jag göra. Jag tror det. Ska jag chansa? Ja, visst. Är det inte så att den i första exemplet skriver ut I? Ja, jag ska bara distans också. För Johan var inte med på micken där. Så. Är det inte så att det är som så att I:s värde först skrivs ut och sen räknas I:s värde upp därefter. Visst är det som så, eftersom plus-pluset står efter I här nu då, så görs det först efter att satsen är gjord så att säga. Så det betyder att när vi lämnar rad 5 så har vi skrivit ut en etta medan I:s värde har varit 2. När vi sen kommer till nästa sats, då står ju plus-pluset innan I. Då räknar den upp I:s värde först, sen skriver den ut den. Så det är därför som det kommer ut en 3. Hänger ni med? Fan vad ni ljuger. Det är just av den här anledningen som det finns kodstandarder som säger att använd inte det här för det är så svårt att tolka det här. Det är väldigt lätt att göra tokigt på det här. Utan det är mycket mycket bättre enligt vissa kodstandarder att vi ska skriva klar och tydlig kod och det ska ju ni göra, eller hur? Så är det som så att det här ska räknas upp I:s värde efteråt så kan vi väl göra det. Då skriver jag väl det här övertydligt. För det var det som var innebörden av plus-plus efter eller och före, va? Skriver ut I:s värde som är 1. Vi räknar upp I:s värde med 1 så det blir 2. Sen räknar vi upp I:s värde med 1 från 2 till 3. Sen skriver vi ut I och då kommer vi få ut 3, va?
Mycket enklare kod att förstå. Mycket bättre kod. Högre kvalitet. Skriv inte kod som är svår att förstå. För då är det svårt att skriva den, för att inte tala om underhållaren. Och då blir man ju som arbetsgivare pissed off när Kalle, Pelle, Olle och Stina sitter där liksom och förstår inte den här koden på som är 50 rader, utan slänger den i papperskorgen, eftersom den där som skrevs för 3 år sedan fattar man inte. Varför den var så dåligt skriven, så skriver man om allting från början. Det är bättre att skriva rätt från början då, istället för den där taskiga koden som Mats skrev från 3 år sedan. När han inte skrev det på det här viset, då hade ju Kalle, Olle, Pelle och Stina kunnat underhålla koden på ett mycket, mycket bättre sätt, va? Kod med hög kvalitet, det behöver inte vara likhetstecken med så få tecken som möjligt, utan det ska vara lätt att läsa, det ska vara lätt att tolka. Var övertydliga, och det är jätteviktigt här inledningsvis när ni lär er programmera också. Det är ingen sport i att skriva konstig kod. Det kommer ni att göra ändå. Det kan jag lova. I alla fall kommer jag tycka det. Så skriv lätt så att det är lätt att förstå saker och ting. Då ska jag bara ta och avsluta med några kommentarer. Det här är också något som är superviktigt om vi tittar på det här liksom ett lite bredare perspektiv. Och anledningen till att det var som så att jag kopierade det här ifrån, eller från sliden till in hit, det var att det var så dåligt formaterat där. Det blev inte så jäkla mycket bättre när jag gjorde så här, men det är rätt färger åtminstone. Så där, då ser vi väl allting som är värt att se också. Finns egentligen lite olika typer av kommentarer. Och ni kommer väl i princip uteslutande använda er av 2 olika typer av kommentarer. Den översta på rad 5, det är det man kallar en radkommentar. Och den kan man ju skriva precis vad som helst. Det som är, man kan alltså, det som är, står efter de här 2 stycken snedsträcken då, det är det som betraktas som en kommentar. Och just så som det temat som jag har här nu, så är blivit kommentarerna gröna. Där ska man aldrig sätta dem här egentligen. Det är ju en stor konst att skriva kommentarer, och då ska man skriva dem på rätt ställe. Det är många som säger att nej, vi skriver dem inte i slutet på satser, utan vi skriver dem precis innan satserna. Radkommentar, 2 stycken snedsträck. Det här är ingenting som krävs för att programmet ska fungera. Däremot är det någonting som krävs för att vi som människor ska kunna förstå programkoden. Alltså när vi skriver ett gäng kanske små luriga satser med något plus plus kanske, vem vet. Så kanske det krävs att vi skriver någon liten kommentar runt omkring det där. Och då kan vi göra det i form av en radkommentar. Är det så att vi är i behov av att skriva flera, eller en kommentar som sträcks över flera rader, då kan man använda sig av en blockkommentar. Då skriver man, som det står på rad 10, där ett slash och en stjärna. Och sen avslutar man med en stjärna också ett slash som är slut på kommentaren. Min erfarenhet är att den där är mindre bra att använda. För ibland så vill man kommentera bort kod av någon anledning när man ska köra saker och ting. Och då kan det vara bra att använda sig av den där typen blockkommentarer bara för att kommentera bort kod. Då brukar jag alltid köra radkommentarer flera stycken efter varandra i så fall om jag vill ha. Oerhört subjektivt det här. Det är inget objektivt påstående från min sida överhuvudtaget att blockkommentarer är mindre bra att använda. Men det är bara min egen erfarenhet. Hur länge har ni kodat? Ja, några timmar höll jag på att säga. Jag har hållit på 25 år. Ni får tro på mig när jag säger saker och ting. Men ni får gärna bilda en egen uppfattning också. Jag säger bara vad jag tycker och tänker runt omkring det här. Sen så har vi det som kallas JSDoc-kommentarer. Som vi använder oss av för att dokumentera koden. Som det här som jag kommer prata om på tisdag, har vi en funktion här som heter foo.
Den ska man då tala om, vad gör den här funktionen, vad kan vi skicka till funktionen, vad får vi tillbaka från funktionen och annan information. Det är det som vi kan ta och lägga i en sån här JSDoc-kommentar. Det som man ibland kallar dokumentationskommentarer, eller som jag felaktigt sa i något sammanhang, dokumentarer. För det är precis vad det är. Man dokumenterar koden i form av en kommentar, en JSDoc-kommentar. Och då är det /stjärna som gäller. Men jag kommer prata mer om det här när vi pratar funktioner sen. Men det är en jätteviktig del av koden det här att skriva kommentarer. För att du själv ska förstå vad det är för någonting du har skrivit 3 dagar senare. Och att någon annan ska förstå det också. Så det är superviktigt med kommentarer. Att man skriver det. Och det är jättesvårt att skriva bra kommentarer. Så det ni ska lära er här inledningsvis i alla fall, det är att ni skriver kommentarer. Sen behöver de inte vara jättebra. Det viktiga är alltså att det sitter liksom i ryggmärgen att ni ska dokumentera er kod med hjälp av kommentarer. Just de här JSDoc-kommentarerna, det blir man underkänd på examinationsuppgiften till exempel om man inte har sådana. Eller man kanske inte blir underkänd, man får komplettera. Då får man först och främst innan då, så får man då stå ut med att jag har, liksom, har några pissed off kommentarer runt omkring att man inte har skrivit några kommentarer. Och sen därefter så får man ett stort K i mitt protokoll som betyder komplettering, och så får man någonting som heter en issue på GitHub, och sen så får man gå hem och fixa till det där, och sen så svarar man på den här issuen, och sen så får jag titta på er kod en gång till, denna gång med kommentarer, och sen så blir jag glad och så får ni ett G på examinationsuppgiften. Skriv kommentarer och börja redan i övningsuppgifterna så att ni blir vana vid det, va? Det handlar inte bara om att skriva eller lösa ett problem att 1 + 1 = 2. Det är viktigt att vi skriver kod med hög kvalitet, och då börjar vi med det omedelbart. Och en del av det här med att skriva kod med hög kvalitet, det är att skriva kommentarer. Så, jag har dragit över tillräckligt. Vilken tur att det var lunchrast nu, så det var ingen som knackade på dörren. Funktioner blir det på tisdag. Men innan dess har ni ju att se fram emot en vlogg typ. Vi får väl se om det blir någonting att se fram emot. Men Johan och jag kommer att fixa en sån i eftermiddag i alla fall. Ha det bra. Hej.